Är din tennishjärna hackad eller är det du som har kontrollen? Blir du lätt psykad eller påverkad av andra spelare? Jag träffar många spelare och när jag frågar hur det gick på matchen så ibland så får jag svaret att motståndaren träffade linjerna hela tiden vilket naturligtvis inte är sant. Jag jobbade ett antal år i Göteborg och hjälpte Ullevi Tennisklubb med deras bästa spelare. Och mellan träningarna ibland så satt jag ner och pratade med Kjell Johansson. Kjell Johansson var själv en mycket duktig spelare och spelade ungefär samtidigt som Björn Borg. De spelade i samma Davis Cup-lag. Kjell berättade för mig att när Borg fick frågan om han skulle möta en speciell spelare så sa han ofta honom kan jag ta. Så mitt tips till dig är att förstora inte upp motståndaren. Håll dig till verkligheten. Försök se lösningar hur du kan göra det svårt för din motståndare och hur du kan vinna matchen. Bygg inte upp massa hinder.